nytt avsnitt av min kanal. Då ska jag spela Fortnite. Det är den första videon. Bakgrunden. Då får vi vänta. Det här är min första vlogg. Och nästa. Kanske är någon annan person med. Vem vet? Och jag kommer spela mest Fortnite. Förlåt om det tog så lång tid. Men i alla fall. Då står man. Nu står det i min första vlogg. Det kan säga. Ja. Lite svårt förlåt och sånt. Men jag tycker ta en robot. De är jättestora och sånt. Ja. Det är därför jag har en. Nu har vi nog kommit till på ungefär 20 minuter som bara. Skriv i kommentarerna om ni aldrig spelar Fortnite. Skriv det i kommentarerna. Där är roboten. Där är roboten. Som jag vill ha. Där är den roboten. Som jag vill ha.
se non pendere. Mettete sulla pentola letto. Guardate che non si è. Anzi, ho cosa, l'ho botato. It's good enough. Did I was too good? No, and then that's it. Si sta su Nick Fall neanche te first of snitted sei Claudia me dove la hai not e guarda nella din syster när heter det har jag.
någon där, jag såg det. Såg det. Ni kanske inte såg det, men jag gjorde det. Oj, oj, oj. Jag är så himla arg. Förlåt om ni kanske inte hör mig, men jag vill det. Men i alla fall, det är första grejen. Jag kommer lägga upp den här. Jag kommer lägga upp den. Ja, det kommer jag. Och då vet jag en... Ja, det kanske inte gillar den. Det är inte det. Men jag kommer spela ofta på åt mig. Om kanske ni ska avsnitt innan ni har funnit. Ja. Nästa avsnitt. Men ja. Nu kör jag en match. Ja. Det är slut. Jag kommer att sätta fler gånger förut. Men... Ja. Roligt! Okej. Okej. Men... Okej, där var slut. Och nu, vi ses i nästa avsnitt. Hej då!